Ja, här är jag. Hej. Du är Gloria? Mm. Gloria? Mm. Har du sett att jag har klippt skägget lite? Mm. Har du sett det? Mamma har klippt det. Ser du? Mm. Vad tycker du om det? Ja. Men i alla fall så vill jag att du ska klippa av skägget. Är det inte fint nu då? Jo. Nej, jo. Du vet inte riktigt. Jo, det är det. Vill du bli polis när du blir stor? Nej! Jag vill bli... Läspepare? Nej, en snorkråka. Vill du bli en snåkråka när du blir stor? En stor snorkråka.